Vad du har blivit duktig på att åka snowboard och skidor. Nu avslutar vi den här resan på topp. Hej på er! Nu är det ju så här att vi har ju ingen bil i familjen Paulsén längre. Och vi ska åka upp till fjällen över påsken. Så då, hur gör vi då? Jo, vi tänkte att vi ska prova den här nya tjänsten Snapcar. Den är inte så ny. För oss är den ny. Den har väl funnits något år. Men man hyr alltså en bil av en privatperson som inte använder den. Så att bilarna kommer till användning helt enkelt. Så, nu har jag fått tag på en bil. Det blir 400 kronor per dag. Det är helt fantastiskt. Och så får jag köra 75 mil. Det kan man komma överens med bilägaren. Hur långt man får köra. Så att nu är bilen packad. Nu ska jag upp och hämta barnen. Och sen ska vi till Liljeholmen och möta upp Dina. Sen åker vi. Nu har jag hämtat ungarna. Milian och Molly. Är ni redo för att åka till fjällen? Ja. Nu väntar vi bara på Dina. Hon hade någon rabatt på hemmakväll. För det är ju påsk och då måste man ju ha godis. Det är ju viktigt. Är det viktigt? Gillar du inte det? Jo. Att det är viktigt med godis på påsken? Jo. Jo. Det är ju så att, kommer du ihåg för något år sedan, då byggde vi ett stort påskbo. Nej, påskbo. Ett, vad heter det? Harbo, harnäste. Vad heter det? Vad säger man? Påsk. Äggbo, bo, påsk. Ägg. Påskäggsbo. Påskäggsbo. Ett bo i alla fall till påskharen. Och vad lämnade påskharen då? Påskägg. Ja, ett jättepåskägg. Det var lite stenade för att vara lite pepsig. Precis. Så här är det om ni inte visste om det. Så är det så att man inte lyssnar på sina föräldrar när man är ett barn. Då kan det vara så att man får en sten i påskägget för varje gång man inte har lyssnat under året. Och det var, hur många stenar var det, Emilian, i det där påskägget? Ja. Molly, hur många stenar tror du får i ditt påskägg? Alltså jag har många, många, Molly, jag tror. Nej! En, två, sex, sju. En, två, sex, sju. Det är 16 stycken om man plussar ihop allihopa. Gud vad det är varmt i det här sätet, alltså. Jag har ju inte på... Vad är det här alltså? Jag är full värme. Det är där det var, den här värmen. Du, vet vad jag har? Jag har med mig en överraskning. Undrar om det här är en bra överraskning, jag hoppas det. Det tycker du, va? Mm. Vem har vi här? Hej! Mamma! Hej mina älsklingar! Nu är vi samlade i hela familjen! Mamma. Ska jag ta den? Jag filmar här, Dina, så du vet. Va? Jag filmar. Hej hej! Nu börjar vi rulla! Mot Körvårdsskogen tänkte jag säga, men det är det ju inte, det är ju Branäs. Woho! God morgon, nu har vi vaknat upp här i Branäs. Jimmy är på väg ut och köper lite så här korv med bröd och grejer. Och Milian och Molly tittar på... Ja, någonting på tv. Barbie. Ha, är du taggad att åka skidor idag, Mina? Ja. Ja, du med. Ja, det ska bli så himla fint väder. Ja, det ser ni här bakom. Det är helt magiskt väder. Och idag är det... Påskafton! Det har inte jag sagt till dig, just det. Idag är påskafton. Idag är det... Påskafton! Och vem kommer då? Påskharen! Ja, just det. Och vi ska äta massor av... Godis! Ägg, tänkte jag. Det är godis. Vi bor ju på ett hotellrum här i Branäs tillsammans med en annan familj. Och sen så en tredje familj som bor en våning upp. Men... Jag tänkte att ni ska få se lite hur det ser ut nu innan... Ja, vi har ju i och för sig stökat ner det ganska rejält. Men så här ser köket ut. Inge. Ja, det är ju vardagsrum och sen så är det
Det är 3 stycken sovrum och sen ett badrum. Ja, det är jättestökigt nu, men det är det ju alltid när, ja, vart man än är som en barnfamilj eller. Ja, så är det. Ja, nu ska vi klä på oss och ut i backen. Nu har ju Milian lärt sig att åka ner för backen helt själv, utan någon hjälp. Och nu åker han faktiskt lift också, själv. Ja. Bra Milian! Och någonting som vi har på Milians skidor, vilket är ju ett hjälpmedel, det är en stripe som är fäst i spetsen på mellan skidorna. Så att man tvingar ihop dem. Tvingar dem egentligen att ploga. Det här finns tyvärr inte vad jag vet i Sverige. Eller man kan ju beställa det på nätet. Vi kan lägga en länk till var man hittar de här. Och man kan beställa dem ifrån. Ett hjälpmedel bara någon dag. Och sen så kan man ta bort dem. Toppen! En ägglift. Ja, titta, där har vi en ägglift. Nu har jag lärt mig att åka till. Det är faktiskt sant. Kalle är den kända skidläraren. Det är bra att åka fort, för då känner man också så här att nu åkte jag lite fort och då... Nu gjorde jag i mig. Fast inte mycket, eller hur? Jättebra. Det var bara för att det var en liten puckel där. Och sen är det, om man känner så här att oj, nu går det lite för fort. Då kan man bara sätta sig ner. Mm. Ramla med flit liksom. Bra, Miljan. Hur går det, älskling? Ja, det är lite att konka på när man har barn, så att säga. Och då har vi ändå lite saker nu. Ja, för Magnus och Jenny tog resten och Kalle där ute. Ja, nu ska vi grilla. Dålig kondition har jag. Och sen ska vi åka. Åka. Milian är i backen någonstans med Kalle. Och nöter. Ja, titta här, kolla. Här har vi Nintendo-parken. Det är massa Nintendo-gubbar. Titta, där är... Där har vi... Vad heter... Det är väl... Det är prinsessan också. Titta, prinsessan. Och... Vet du vad heter det? Dinosaurien. Och så är det massa svampar som det är i Mario... Super Mario Bros. Och Mario... Mario Land tror jag det heter kanske. Eller Nintendo-landet. Nej, jag vet inte. Det stod där uppe. Nu har jag hittat dem! Går det bra, Milian? Ja. Nu kör vi! Oj, har ni sett vad man lärt sig? Bra, Milian! Jag lärt mig åka snabbt också. Ja, det är kul! Vad roligt att du tycker att det är kul! Ja, det är en bra backe det här. Att lära sig åka i. Jag och Molly åkt klart för dagen. Eller hur, Molly? Ja. Och du äter snö fortfarande, du? Nu är vi hemma. Vad du gör? Oj, nu ska jag ta med mina pixor. Oj.
Frida. Oj, jag tar av mig mina pixor. Det var inte så lätt att göra själv. Nej. Mamma är helt slut. Nu tar jag med min andra pixa. Oj, vad den sitter hårt. Ah, vad skönt. Nu är den av. Nu startar påsk. Vad säger man? Påsk har... Nu ska de... De ska titta på telefonen här. Vi måste skynda oss. Ni får börja från början kanske. Titta. Kommer vi igen. Öppna. Sen går de ut. Sen ska vi hit också. Här är den här bilen. Kommer ni? Nu ska vi hit. Ja. Jag tar den här. Men titta, va? Påskojen! Ska jag hjälpa dig, Miljan, med? Nej, tack, jag. Ja, men då går vi häråt då. Häråt. Påskojen, lämna dem. Aj! Va? De hittar dem! Påskojen var här. Tack, påskojen! Tack, påskojen! Ni är alla fyrhjuling! Wow! Vi lägger äggen här. Så går ni ner och tittar där. Och sen så kommer vi upp. Jag lägger äggen här. Ja. Kan någon ta iPaden? Ja. Nej! Vad gör de? Vad gjorde de? Kastade de vatten på oss? Vad tokiga de är! Va? Ska vi gå upp och brotta ner Jenny och Magnus? Det tycker jag är en bra idé. Nej, brotta ner! Nu går vi upp. Tokiga de är, Molly. Nej, men va? Är det där kompis? Nej. Det är det ju inte. Mamma! De kastar vatten på oss! Nej, vad sa du? De kastar på vatten igen och det kostar pappa! Nej! Tog jag dem? Vi brottar ner dem! Thomas, kan du... Nej, man kan inte äta sten! Varför har du fått stenar, tror du? För jag var busig. För att du inte har gjort som vi. Hur många gånger trodde du att... Eller hur många stenar trodde du att det skulle vara här i? Tusen! Bara stenar! Ja, jag fick... Yes, jag fick kolla klubbar! Erik sover. Men vi har i alla fall samma som här. Ja, tre stycken stenar, Miljani. Det var ju bättre än förra året. Toppen. God morgon! Nu är det en ny dag. Igår var det påskafton och idag är det, säger man annan dag påsk eller? Ja, jag vet inte. Annan dag påsk. Jo, men det är det. Annan dag påsk. Det här är fördelen med att vara flera familjer i fjällen. Att man kan hjälpas åt. Så nu är Didriks familj ute och åker. Och sen så kommer de och byter ut av oss. Och så åker vi iväg. Så himla mysigt. Kalle och Maddie är ute och åker med Miriam. Men nu ska du åka... Ja, nu drar jag. Ja. Så vi ses i backen sen. Ja, det gör vi. Hej då! Hej då! Här är mina skidor.
Får man äta sån här, Molly? Mm. Nej. Det är inget trevligt. Tänk om det är en hund som har kissat på snön. Vill du äta hundkiss? Nej, blä. Kom nu. Kom nu, Molly. Molly, inte käka snö nu. Nu kör vi sista åken. Kom nu. Håll ut av en. Backe, Molly. Kom då. Så. Kom. Så, mamma. Så. Kom då. Hon är jätteglad. Oh, det är varmt nu. Alltså. 20 grader och vi åker skidor. Vad åker vi för lift nu då? Äggliften! Ja! Det ser ut som ett ägg. Det är därför det heter ägglift. Nu är sista dagen. Och sista åket, ska man inte säga. Näst sista åket är det nu. Bra, Mia! Snyggt! Nu ska vi filma Milian och pappa när de kommer ner här för backen. Snyggt, Milian! Snyggt! Jag är så imponerad av dig! Wow! Vad du har blivit duktig på att åka snowboard och skidor. Nu avslutar vi den här resan på topp. Ha, wow! Har det gått bra eller? Ja, jag är ju så imponerad. Alltså det är ju häftigt. Och som jag har sagt tidigare, det är så häftigt att se den här stoltheten hos barnen när de känner att de har klarat av någonting. De är så stolta inombords. Man ser, det bara lyser om Mia. Mm. Och jag har inte varit ett fan att åka till fjällen. Nu kommer jag garanterat vilja åka upp flera gånger för att de tyckte att det här var så roligt. Och det gillar jag! Ja. Nu går vi och käkar och sen går vi hem. Grabbarna ska ju nu spela Nintendo Switch här. Det är ju fantastiskt uppfinning. Jag vet inte om det kanske var att de där var redan var klara. Jaha, så. Och så. Jag vill vara han. Ja, då får du välja honom. Jag vill vara röd. Här, där har du. Nu är du den där uppe. Då får du ändra. Jag vill vara den röda. Ja, och så får du välja vilken du vill vara. Tack snälla för att ni har tittat på vloggen från Branäs. Ja. Vad tycker vi om Branäs? Topp! Tummen! Ben. Vad tyckte ni om att köra snowboard idag då? Toppen! Och Molly, du åkte skidor idag som en queen. Jätteduktiga har ni varit. Och ni är jättefenor på skidor har ni blivit också. Va? Jag är imponerad. Ja, jag med. Alltså ja. Helt otroligt. Branäs, 5 stjärnor av 5 skulle jag säga. Absolut. Det här boendet är också toppen. Vad heter boendet? Nej, men det är Soltorget. Det är ganska nya lägenheter tror jag.